Jojo. Hej och välkomna till veckans Try Not Challenge! Vi försökte tidigare, nu får vi inte pausa, lova. Ja, ja. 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 Då får vi spotta på er. Nej. Jo, vi kör så. Nej. Nej, du måste spotta på varandra. Okej. Vi ska spotta på varandra, okej? Okay? Mm. Hörrni, det här går awesome. Vi fick awesome! Jag ska bara ta en liten fans. Fans? Ja, det. Hörrni, Vänta! Jävla fans. Hej fans! Och välkomna! Ni är inte mina fans. Ni är vänner. Exakt, dåliga vänner. Du är en dålig vän, han är en bra vän. Men du är snäll. Exakt. På YouTube. Men jag är snäll. Och han tar en dusch. Vad? Han tar en dusch. Men jag har mer än 50. Får jag då? Så, Milan är borta och duschar. Chilla lite, hoppas det inte blir långtråkigt. Hugo, han nuddar! Håll käften, jag pratar med tittarna. Ja, det blir awesome när vi ska börja pranka. När kommer han tillbaka? Det kommer han tillbaka! Tittarna började prata om det precis. Va? Ja. Vi pratade vart du var och vad du gjorde. Vi kom fram till att du duschade. Okej, vi fortsätter. Alltså jag duschar inte hemma. Det finns en liten dusch. Vi kör! Drick Milla så häll in i den och visa dem. Aldrig! Jag skojar, Milla skulle döda dig. Kolla på Hugo, hur mycket han har spottat runt på Milla. Hej, är du på Milla eller Hugo? Milla. Vi gör det. Nej.
sista gången. Ja, vi kör. Kör vi! Här, okay. Här då. Halva jag, halva jag. Vill inte! Men du, vi kör. Jo, honom. Halva jag, halva du. Men Mila! Jo. Fuck, Apea! Mer på huvudet då? Vill du ha mer? Jo, du får hälla resten då. Bara för... Ska jag... Hem och säga. Toppen. Oh! Ja, du här är jag, Pera. Här är jag, du skakar till en lokal. Åh, fy fan, mitt öga! Här, gör mig! Hugo! Jag förlåter dig! Ni får inte träffa på våra djur! Just a prank, bro! Prankkingen, du kommer få igen! Så jävla hårt! Vadå? Stänga av videon. Ja. Ha det gott, prenumerera och likea och kommentera. Hej då. Duschar, Mille.